Alltså Kristin, nu börjar jag filma här va? Ja, det var så skitigt kaos. Jag berättade för första gången för att jag gick bort från många. Det är inte första gången jag bara drar fan spel på varenda musiklektion. Jag har en gitarr, eller trummor. Jag kan det. Bra, men jag kör din låt istället. En, två, tre. Men kör! Men snart kommer man att köra bara. Fan, det går